Nu har vi precis sminkat oss klart. Ja. Vår gamla videos raderades. Det var inte bra. Alltså det var liksom när vi sminkade oss. Det var liksom värsta ögonblicken. Men nu är vi done. Först fast inte jag liksom riktigt den. Jag är liksom perfekt klar. Jag vet, alltså jag älskar också mina såna här puffar på armen. Och liksom på benen, kolla. Jag är inte så vig. Får jag se här? Jag får göra lite så här. Kolla, vi kör fina puffar, puffar. Oj, så här. Efter min outfit. Ja. Detta är nice mat. Men alltså jag köpte lite för lite storlek på mina byxor. Så det blev liksom inte så jättebra. Men det får bli som det blev. Jättefina mina byxor. Jag är liksom lite av mig, du får inte se ut som en jättefina byxor jag har. Och så ibland brukar jag ha det så här. För att se ut som att jag är som midi-skär här uppe. Så det. Nu är jag klar. Du härmar mig med mina fina blickar. Nej, alltså jag tar blicken. Du har blicken där. Ja, precis, alltså härmar du mig. Nej, för jag har blicken, alltså jag har blicken där och måste istället där. Exakt. Men nu var jag Pia. Vi tar en bild här. Så kan vi ha bilden också i alla fall. Ja, men alltså det här blir inte så bra. Nu får det bli ljudrea. Let's talk about something interesting. Interesting? Det är just det, interesting. Ja, jag sa ju det. Okej, interesting. Ja, mamma. Vi dansar. Ja. Just stop your feet and clap your hands. Come on, everybody.
Kalle. Gör du samma sak som du gjorde innan? Lätt check du mobil. Ja. Hej då, vi måste gå nu. Men jag måste bara fixa min frisyr. Man måste kunna se min riktiga frisyr. Okej, så här då nu då. Snart. 30. Så, vad sa du? 30. Ska du säga? Okej, säg hej då nu till alla bobbläsare. Hallå. Ja, nu måste vi gå. Till